första sekund när båten stilla lämnade land. Och du sa till mig ibland, vi såg på varann och vi närmade oss land. När vi möttes mellan dom och Kalle, all min rädsla försvann när du sagt och tog min hand. Någonstans emellan dom och Kalle, men även ensam röd måste någon gång kunna fixa för vi ser mellan Dover Kalle. Är det bra? All min någonstans emellan. För vi ser på varann och vi närmade oss land. När vi möttes Tack så mycket.